Dags igen, idag lucka nummer 7. Och den hittar vi här nere. Ja, det är väl bara att åka på dem. Få se vad vi landar i för något dilemma idag. Chilleballs, den gamla klassikern, återigen. Här är det vindstyrka 6. Och vi kan väl bara läsa lite grann vad han säger om sexan här. Där står det 5, där har vi 6. Strong breeze, often a lot of flavor. The chili starts to kick a bit. Ja, det här kan man väl säga följer ungefär min idé om att det är vid 9 som gränsen går för att antingen kan man tippa över och det blir outhärdligt, eller också kan det vara uthärdligt men på gränsen. Ja, vi får se en sexa då. Följer ju med det klassiska mönstret med lakris runt initialt. Sen kommer man ner på chokladen. Men slår ju inte lika hårt och snabbt som de lite högre vindstyrkorna. Utan nu först börjar chilin så att säga slå igenom, skina igenom lite grann. Och det är inte så tydligt med den här habanero-historien. Som det kan vara på de här, just de här kulorna i lite högre vindstyrka. Men jag har definitivt en svag bris. Håller jag med om. Man känner att chilin börjar på liksom att virvla lite grann i gommen. Men jag skulle säga att det är chokladen som är genomgående. Det här är en choklad med lite pikant smak. Så skulle man kunna sammanfatta det. Faktiskt rätt så njutbar. Jag tror inte man ska inte överdosera med de här. Utan, det är ändå så pass starkt så att man äter en, va. Men man äter en med behållning, definitivt. Så lite kryddig choklad. Lakritsen är lite mer nedtonad. Slår inte igenom så mycket. Ja, det här kan jag faktiskt rekommendera. Det här är, om man vill ha liksom någonting till espresson efter den här schyssta måltiden för att liksom runda av med lite grann. Ja, det är faktiskt njutbart verkligen. Så att vi ses imorgon.